Välkomna tillbaka till Årets Kock 2014. Det är final och vi har 6 stycken finalister som är igång för fullt i köken. Om bara 10 minuter så kommer Jesper Bogren i kök nummer 1 att presentera sin andra rätt. Det är fiskrätten som består av skrej och pilgrimsmusslor. Yes, och det är dags att ta in en mycket viktig del av tävlingen, nämligen juryn. Vi välkomnar Håkan Törnström, Törnström kök från Göteborg. Marcus Odjele, Årets Kock 2004, Vinterviken, Stockholm. Vi välkomnar Stefan Karlsson, Årets Kock 95, från restaurangen Göteborg. Malin Söderström, restaurangen Moderna Museet, Stockholm. Vi välkomnar prins Carl Philip. Fredrik Eriksson, Årets Kock 1987, juryns ordförande, Långbo Värdshus. Vi välkomnar Anders Källström, Lantbrukarnas Riksförbund. It's an honor to introduce David Kinch from California and his restaurant Manresa. Björn Fransén, restaurang Fransén, Stockholm. Och här kommer ingen mindre än Jonas Lundgren, restaurang Jonas i Stockholm. Paul Svensson, Fotografiska Stockholm. Sist men inte minst har vi Sajan Isaksson, Esperanto, Stockholm. Där har vi den samlade juryn på plats. Andra juryn som kommer döma fiskrätten. Looks great. Välkomna.